Mitt pass heter Hur kan företag och myndigheter genomföra framgångsrika affärer i enlighet med LOU med hjälp av Svanen? Jag kunde inte komma på något kortare, så att, det fick bli det. Grundfrågan är ju, vi har en köpvillig offentlig sektor, vi har en säljvillig privat sektor och miljömärkning är något som alla tycker är jättebra. Men varför har det hänt så lite? Ja. Och vad kan vi göra åt det? Jag skulle vilja sammanfatta det jag vill säga med den här bilden. Hur kan vi skapa en förändring åt de här frågorna? Jo, för det första, dialog mellan köpare och säljare, mellan parterna. Det är det enda som kommer öka nyttan av Svanenmärkningen. Så det är bara att sätta igång med detta. Är det alldeles många företag passiva? De väntar på upphandlingen att det ska komma ut. De läser förfrågningsunderlaget. Och tycker, jäklar, vi hade inte någon fördel av Svanenmärkningen den här gången heller. Och det här kan man förstås förändra. Varje förfrågningsunderlag är en tankeprocess som resulterar i det här dokumentet. Och det beror helt på vilka idéer och tankar man får in i den här processen. Hur man sedan stöper det här förfrågningsunderlaget. Så det är viktigt att vara med i den dialogen. Förklara för kunden hur man kan köpa. Sen finns det många sätt att ge Svanenmärkta produkter och tjänster fördelar i offentlig upphandling. Och de ska vi ju använda. Jag kommer peka på flera stycken metoder idag. Och sen vill jag som upphandlingsjurist slå fast. LOU är inget hinder för efterfrågan av Svanenmärkning, eller rättare sagt Svanenkrav, om du gör på rätt sätt. Det gäller så att läsa hur. Det här är en balansgång, återigen. Jag vill säga att vi sitter här därför att det här är inte särskilt lätt. Det finns några sätt som är rätt, några sätt som är fel. Ni som leverantörer, ni måste jobba proaktivt hela avtalsperioden. Det jag menar med dialog med köparen. Det här är så särskilt viktigt hos era befintliga kunder. Den är, ja, naturligen har en dialog. Då. Alldeles många företag jobbar enligt den här modellen, jobbar inom citationstecken då. År ett händer ingenting, år två, tre så man och sen fyra så man. Och så plötsligt. Dags att vakna. Nu är upphandlingen ute. Läs underlaget. Sätt igång och skriva anbud. Ja, det är en affär man i värsta fall har förlorat då. För man har varit passiv. Det har länge varit en utbredd uppfattning att man ska vara väldigt försiktig med att prata med köpare och säljare. Det kan påverka affären. Det kan skapa jävsituationer och så vidare. Ja, om man gör det på fel sätt kan det möjligen göra det. Men dialogen är det enda sättet för arten att förstå varandra och att utveckla affären. Så ha en plan för hur ska vi diskutera miljö med vår kund år 1, år 2, år 3 och 4. För att sen det ska, för att verkligen ska synas sen när det är skarpt läge, när upphandlingen väl pågår. Vi måste arbeta i hela säljcykeln alltså. Före upphandlingen då måste ni föreslå miljökrav som verkligen skapar en effekt. Därför fastna inte i sådana här tekniska spesar och liknande, utan titta istället på effekten av miljöarbetet. Vi är idag i läge A vad gäller miljöeffekt. Vad är önskat läge B? Eller läget om 2-3 år vad gäller miljöpåverkan etc. Där har vi ett sätt att vinkla det på. Under själva upphandlingen sen, vad måste man veta som leverantör om LOUs regler? Mitt huvudbudskap är ju bland annat att LOU ger möjlighet att skapa ställa miljökrav som ger Svanenmärkta företag fördelar. Jag kommer peka på det också. Efter upphandlingen sen då gäller ju att verkställa avtalet. Hur kan Svanenmärkningen trygga en bra uppföljning av de här miljökraven? Uppföljning är ju alltid svårt för offentlig sektor och även privata kunder. Men vi vet ju att det där är oftast brister. Man ställer massor med krav i upphandlingen. Och sen är det få eller inga av dem som verkligen kontrolleras. När man har vunnit kontraktet, sätter igång och jobbar med leverantören, med kunden. Då gäller det att återigen tidigt tänka, okej, vi vann den här affären, men hur vinner vi nästa affär? Och hur kan vi få miljön att vara en påverkansfaktor även i nästa affär? Ha alltså frågan om miljö som en ständig källa till diskussion. Parallellt med de andra sakerna att diskutera med kund. Andra kvaliteter och så vidare. Miljö ska alltså vara en naturlig del i ett samtal med kunden. Jag heter Magnus Josefsson och det gör mitt företag också. Jag har två missioner, känner jag.
Det ena är att hjälpa företag att få en tillväxt i sina affärer med offentlig sektor. Att få ett mer förutsägbar affär med offentlig sektor. Att inte slumpvis vinna anbud, slumpvis förlora kunder inom offentlig sektor. Utan ha rätt organisation, rätt plan för hur man ska få affären att växa. Och det ställer betydligt högre krav än att bara kunna skicka in ett korrekt anbud. Jag hjälper också myndigheter att göra upphandlingar. Och där är missionen att de ska känna att de gjort en bra affär, att de har fått rätt leverantör. Jag är då upphandlingsjurist i botten, som brukar heta. Jag till slut nådde botten, så hade jag blivit upphandlingsjurist, insåg jag. Och det blev jag på NOU, Nämnden för offentlig upphandling. Jag ska berätta lite mer om dem sen. Men vi var ju i 14 år tillsynsmyndighet för den här lagstiftningen. Jag och mina kollegor som har skrivit mycket av hur man ska tolka lagen helt enkelt. Både till domstolar och olika myndigheter. Så skyll på mig. Jag har också varit på säljarsidan. Halvarsson och Halvarsson, där hamnade jag som anbudsansvarig. Och fick pröva på mina råd från den uttiden. Det visade sig att alla råd var inte så bra i praktiken. Det är svårt att följa faktiskt. Men så är det. Det är en sak att vara teoretiker, en sak att vara praktiker. Jag tycker det är viktigt att ha känt på båda. Jag har också jobbat på NOU, jag startade NOUs Stockholmsföretag här för 2004. Undervisar på IOM i en kurs som heter Public Bid Manager. Jag är mentor för nystartade företag på Almi Företagspartner. Jag skriver en del tidningar i såna här frågespalter och så vidare. Nu blir det reklam! En ny bok har kommit ut, Vinnande anbud. Den kom förra veckan. Jag vill bara säga det så kort. Ni som sitter med anbudslivet. Nu ska vi fokusera igen på miljö. Det är väldigt mycket miljösnack. Men varför är det så liten verkstad? Undrar jag. Det är ett mysterium. Alla är ju så överens om att en miljö är ju jätteviktigt. Tänk på barnen, tänk på barnbarnen, tänk på barnbarnsbarnen. Miljö. Men det är ytterst sällan man ändå ser miljökrav som ger effekt i offentliga upphandlingar eller som följs upp överhuvudtaget. Man har länge varit fast i skicka in en miljöpolicy. För några år sedan kunde man till och med skicka in en miljöpolicy som var utgick från kravet. Vi vill att ni skickar in er miljöpolicy. Man kunde faktiskt formellt sett skriva i miljöpolicyn. Vi skiter fullständigt i miljön. Det är vår miljöpolicy. Och ändå få ett godkänt anbud. Det har förstås hänt en del saker sedan dess. Men rent krasst. Hur man ställer frågan påverkar sen hur man får svar förstås. Vad ligger felet här nu? Är det köparsidan det är fel på? Är det säljarsidan det är fel på? Är det kraven? Är det lagen? Ja, det är allas fel så att säga. Det är, jag sätter fel i en citationstecken. För det är en serie olyckliga omständigheter, missförstånd och lite andra faktorer. Jag ska peka på några. Historiken här. NOU sa redan 95, krav på svanen är inte tillåtet. Jag erkänner, det är alltså mitt fel. Jag är här idag för att be om ursäkt för den svåra kamp alla svanemärkta företag har haft. Sektor. Jag var med och skrev det här uttalandet i NOU Info och utredningar som vi gjorde. Varför sa vi så? Vad var grunden för det? Jo, det finns flera skäl för det här. Det här är skrivet ur perspektivet att Sverige är väldigt ny EG-medlem, som det heter då. Och vi hade fullt sjå att se till att lagarna implementerades korrekt. Och vi lyfte oss vara bäst i klassen och vara det land som visade sig att vi förstår det här. Det är viktigt att vi följer EU-regler. Och vi som var jurister på NU, vi hade ju läst till exempel EU-rätt då, eller EG-rätt. Principer om fri rörlighet på inre marknaden och så vidare. Och man får inte diskriminera utländska produkter, utländsk typ av märkning och så vidare. Och framförallt det vi grundade vårt uttalande på. Det är det ena. Vi ville vara förenliga med EG-rätten. Och allt som kunde på något sätt misstänkas vara diskriminerande mot andra länder, det var det röd flagga på. För det andra så var det faktiskt så att från och med 94 till 2002, om jag kommer ihåg rätt, så var miljökrav inte tillåtet att ställa enligt LOU. Jag var själv på flera möten med kommissionen om just miljökrav. Och de var så tydliga
Miljökrav får man inte ställa. Vi vill inte se miljökrav i offentlig upphandling. Jag minns det särskilt väl, för att dagen efter det mötet i kommissionen i Bryssel så skulle jag vara i Trollhättan och hålla kurs om just miljökrav. Och de hade peppat som fasen där. Vi vill se hur man kan ställa miljökrav. Det är jätteviktigt för oss att ställa miljökrav på allt vi gör. Trollhättan ska vara bästa kommunen i Sverige på miljökrav. Ja, så åkte jag dit och skulle prata en hel dag och så ställde jag, ja, jag var hos kommissionen igår. Jag kan säga en sak, ni får inte ställa några miljökrav. Hej då. Det var det föredraget. Det var väldigt strikt hållning där. Det har ju förstås svängt nu och ändrats. Men det verkar som att mentalt har väldigt få i alla fall orkat tänka nytt sedan dess på köparsidan. Jag generaliserar lite grann förstås. Det finns ju många jätteduktiga inom miljö, både på köpar- och säljarsidan. Men just Svanen har inte varit särskilt effektivt att ha. Förrän idag. Vi hoppas att vi ska kunna tänka lite nytt idag. Ett annat skäl till att Svanen har haft problem är det här. Som Ragnar var inne på, de här kraven fanns ju långt innan LOU kom till Sverige. Svanens krav är inte gjorda för offentlig upphandling. Utan man har i efterhand fått anpassa dem till offentlig upphandling. Och det pågår ju fortfarande det arbete som Ragnar berättade. Det gör att det är svårt att använda Svanenkraven rakt av. Utan man måste ju anpassa dem till vilka krav som har relevans för just den enskilda upphandlingen. Det kräver ju också ett merarbete. Ragnar visar den här bilden på genomsnittliga upphandlare. Det är en jäkla massa saker som de kanske inte hinner med eller inte har kompetens för. Det här är ju typiskt sett en sådan. Kan man få mer draghjälp av miljöchefen på en kommun så i de här frågorna så är det förstås väldigt, väldigt bra. Och det är ju så olika för att när man talar om kommuner, man talar om landsting, offentlig sektor och så vidare. Det är lätt att generalisera, men jag vill slå fast en sak. Nu kommer klyschvarning här, men ni får hålla i er i stolen eller räckorna bredvid er här. Nu kommer klyschan. Varje kund är unik. Varje myndighet är unik. Även om man heter kommun och kommun så kan man vara helt olika. Man kan vara jättestor, jätteliten, man kan vara höger, vänster och ha olika preferenser vad gäller miljö och så vidare. Så det finns oerhört stor kompetens på vissa kommuner och nästan ingen alls på andra. Kraven måste alltså ha relevans för upphandlingen. Då måste man ändå gå in i de här olika kriterierna och granska dem. Sen finns det då en sanning då, som vi på NOU slog fast tidigt. Då. Sanningen att Svanen inte får användas. Ja, den har troligen förstört många försök att använda miljökrav på ett mer effektivt sätt. Säger man att man är Svanenmärkt, då har många upphandlare det här mantrat ringande i huvudet. Fråga inte efter Svanen, fråga inte Svanen, diskriminering. Och sen är den dörren stängd. Så vi måste fördjupa den här diskussionen. Vi måste ha en mer precis diskussion om vad i Svanen är det. Vilka Svanenkrav är det som är lämpliga? För Svanens krav är mycket lämpliga att använda om man vet hur då. Vilka regler gäller nu för miljökrav i offentlig upphandling? Jag vet att vi har lite olika erfarenheter här i rummet. En del har jobbat med det jättelänge, en del har kanske inte så stor koll på LOUV. Jag kommer ge lite till båda, några så här lite nybörjarkunskaper och några lite mer kunskaper från mer erfarna. Får jag först slå fast att utifrån regelverket sett så gäller att utnyttja Svanens krav i upphandlingar. Det är både fullt möjligt och mycket lämpligt. Jag vill slå fast det på en gång. Det är både fullt möjligt och mycket lämpligt. Och det är framförallt av två skäl. Det första är att Svanenmärkningen passar ypperligt, har till och med lagt till här, som kontroll av efterlevnad av miljökrav. Kontroll är nyckelordet här. Man måste ju kunna kontrollera varje krav som ställs i en upphandling. Och som jag sa tidigare så är ju kontroll något som man kan ibland ha svårt att hinna med. Men det här löser ju Svanen åt kunden. Det är ju Svanen som gör kontrollen. För det andra,
Svanenmärkningen fokuserar till mycket stor del på prestanda och funktion. Man fokuserar på prestanda och funktion. Så länge man gör det, då är det helt okej enligt regelboken, enligt LOU. Det är när man går in i mer allt för mycket teknik, alltså exakt hur någonting ska vara, istället för effekten av det, som det blir problem. Om vi i den här diskussionen också lyfter fram, vad är svanemärkningen egentligen? Alltså, vad är det rent konkret? Vad innebär det rent konkret att vara svanemärkt? Jo, svanenmärkningen är en outsourcing av kontrollen att miljökraven efterlevs. Man outsourcar, ursäkta svengelskan här, kontrollen av att de krav vi har lovat att uppfylla, de miljökrav vi har skrivit på ett avtal att vi ska uppfylla i den här upphandlingen, det sköter svanen. Och det hänger ihop med, som jag sa tidigare, varje krav i en upphandling måste kunna kontrolleras. Men vem ska sköta kontrollen? Det här är brister i många upphandlingar. Och det köparen har här alltid då vägval. Antingen kan myndigheten själv göra kontrollen. Vi gör en upphandling nu, vi är en myndighet. Vi ställer miljökrav. Vi anser att vi själva har kompetensen, resurserna, tiden att också kolla efterlevnaden. Det är ett vägval. Helt okej att göra det. Det andra vägvalet, det är att köparen säger nej, vi har inte resurser eller tid eller lust att kontrollera de här miljökraven. Leverantören får se till att bevisa för oss att de uppfyller kraven. De kan till exempel skicka in en miljörevision regelbundet. Eller på annat sätt i stället bevisa att vi har en fullvärdig kontroll. Säker kontroll av att de krav vi har ställt kommer att efterlevas. Faran över. Bra. Ytterligare ett alternativ är att ha tredje part som kontrollerar. Varken myndigheten eller företag kontrollerar, utan någon annan extern part gör den här kontrollen. Och här har vi ju svanen som ett exempel på tredje part. Den som inte är svanemärkt måste själv bevisa att kontroll görs på något sätt. De som är svanemärkta kan alltid hävda att vi har en tredjepartskontroll. Vi betalar för att den kontrollen ska göras. Och det är vår garanti för att kontrollen faktiskt görs. Om vi tittar på regelboken nu, LOU. LOU har ju nästan 200 paragrafer. Jag tänkte skulle dra dem lite snabbt här nu så att vi har full koll på det med regelverket. Lyckligtvis är det så att det är bara några få paragrafer man behöver ha riktig koll på. Och det här är en av de som är viktiga. Första kapitlets 9 paragraf, det är ju de huvudprinciperna som gäller i offentlig upphandling. Och det är framförallt de här två som är viktiga. Kraven i en upphandling, och det oavsett om det är miljökrav, eller tekniska krav eller kvalitetskrav, de får inte vara diskriminerande och de ska vara rimliga och relevanta. Proportionerliga då. Och det hänger ihop med föremålet för affären. När det gäller just diskriminering, då var det ju, har jag, som jag nämnt tidigare, argumentet mot svanen varit att tänk om det finns andra märkningar. Ni har redan nämnt flera stycken, EU Blomman, Blue Angel och så vidare. Och det är också så som NOU tänkte när vi skrev på 90-talet, att det här med svanemärkning, det kommer vara diskriminerande. Men de ska också då vara rimliga och relevanta. Och här det hänger upp med proportionalitetsprincipen. Alla krav som ställs måste hänga ihop med föremålet för affären, då, om det är en produkt eller tjänst. Sen har vi andra krav, att det ska vara tydliga krav givetvis. Och svanens olika krav är ju väldigt tydliga. Som Ragnar nämnde, det är en lång process innan de godkänns. Och numera åtminstone så gör man ju även en upphandlingsvinkling eller upphandlingstest av kraven. Då. Att de uppfyller kraven på tydlighet. Sen har vi lika behandling och att intyg och certifikat ska ömsesidigt erkännas. Det ligger också förstås i den här prövningen av ett anbud. Skickar man in antingen en märkning från ett annat land eller att man uppfyller kriterier från en märkning från ett annat land, då ska det förstås ömsesidigt erkännas. Om man anser att det är likvärdigt.
De här principerna är alltid lätt att gå fel i och man tar ofta säkra för osäkra. Är man minsta osäker på om kravet är diskriminerande eller rimligt, ja, då väljer man bort det. Ja, och jag tycker man ska försöka vända vidare på frågan, för ofta så går det att hitta en lösning som inte är diskriminerande. Ett exempel, och det här jobbar jag med nästan i princip dagligen då. Regeln om diskriminering, eller icke-diskriminering som det egentligen heter då. Och regeln om proportionalitet, de hänger ihop så att ett krav får inte i onödan begränsa konkurrensen. Ett krav får inte i onödan begränsa konkurrensen. Det är en viktig princip. Ett krav, oavsett om det är miljökrav, tekniskt krav eller vad det kan vara, får inte i onödan begränsa konkurrensen. Vad blir det tvärtom? Om man läser den meningen motsatsvis, som vi jurister brukar använda som knep. Vad får man då för mening? Då får man meningen att man får begränsa konkurrensen om det är nödvändigt. Man får begränsa konkurrensen om det är nödvändigt. Det här görs ju i varenda upphandling. I varenda upphandling finns det krav som faktiskt är konkurrensbegränsande på något. Man ska ha en viss erfarenhet, man ska jobba 2 år med någonting, man ska ha en viss omsättning. Företag ska omsätta minst 10 miljoner. Diskriminerar det företag som inte omsätter 10 miljoner? Utan mindre? Ja, det är klart ju det. Men man anser att det är rimligt, det är nödvändigt att ha en viss volym på företag. Så det är så här man får leka med varje krav. Hur, på vilket sätt, det kanske är diskriminerande, men är det rimligt diskriminerande? Det är en svår avvägning, men den måste göras. Vad gäller då för diskriminering när det är svanenkrav? Är det diskriminerande att ställa krav att det ska vara svanenmärkt? Man begär svanenmärkning. Ja, den formuleringen är diskriminerande. Om det är ett tvingande krav. Man får alltså aldrig ha det som ett tvingande krav. Det är ingen snack om sak. Där har vi en diskriminering. Hur ska man göra istället då? Ja, som jag var inne på tidigare. Ställ krav på funktioner och prestanda som är relevanta för produkten och tjänsten. Hur ska man veta vilka produkter som är relevanta för eller vilka krav som är relevanta för produkten och tjänsten då? Jag frågar leverantören. Eller ni som leverantör måste ju visa kunden. Det här är mer relevant än det. Krav A är mycket mer relevant än krav B. Som leverantör är man expert på det man säljer. Köparen kommer aldrig vara lika mycket expert som ni är. Det är väldigt viktigt att ni som leverantör visar det. Er auktoritet, er långa, långa erfarenhet. Varför inte ha seminarier, ungefär som det här, mera kunder, seminarier, lunchseminarier. Så kan du ställa miljökrav inom vårt område. Kunderna skriker efter den här typen av hjälp. Offentlig sektor förutsätter faktiskt mer och mer att ni som leverantörer ska kunna hjälpa dem att köpa. Så försäljning idag mot offentlig sektor, framgångsrik försäljning ska jag säga, den ska handla framförallt om hur kunden ska köpa det ni har att sälja. Inte exakt vad era produkter heter eller den nya modellen eller det enormt breda tjänstutbudet ni har. Den intressanta frågan är, okej, jag förstår vad ni säljer. De är jättebra, era produkter och tjänster. Men hur fasen köper jag dem? Hur ställer jag miljökrav på dem? Hur ska jag vikta miljökravet? Ja, men det har jag ett svar på. Den situationen måste ni kunna sätta i. För det andra, den största hjälp i den här diskussionen, det är de funktions- och prestandakrav som finns i svanemärkningen. Det är ju redan tänkt här och det är tänkt väldigt mycket och det är tänkt väldigt bra. Lär er de här kriterierna och ha med dem i diskussionen. Det finns alltså väldigt mycket genomtänkt, bra material, helt funktionellt enligt LOU och också förstås bra för miljön. Säger LOU någonting om miljömärkning? Ja, det gör den faktiskt. Den här paragrafen, 6 kapitlets 7 paragraf. Jag ber om ursäkt om det är liten text här. Jag har klippt ut från lagtexten. Jag ska läsa högt. 6 kapitlets 7 paragraf handlar om just om miljömärken. Om en upphandlande myndighet anger miljöegenskaper
i form av prestanda eller funktionskrav. Det är det vi har pratat om nu, va? Enligt tredje paragraf. Får den använda detaljerade specifikationer eller vid behov delar av dessa som fastställts för miljömärken? Jag säger en gång till. Som fastställts för miljömärken. Till exempel Svanen. Här har vi öppet mål. Det är bara dunka in deras krav. Men, det finns alltid ett men eller ett om i lagen. De här tre kriterierna måste uppfylla. För det första, specifikationerna är lämpliga för att definiera egenskaperna hos de varor eller tjänster som ska upphandlas. Men den regeln gäller alltid. Man kan aldrig ställa krav på någonting som inte är lämpliga eller relevanta för det som ska köpas. För det andra, kravet för märket, alltså om förutsättningen är att om kraven för märket har utarbetats på grundval av vetenskapliga rön. Jag vet, det finns en diskussion om vad som är tillräckligt vetenskapligt eller inte. Men vi får utgå från att det Svanen tar fram och även andra miljömärkningar givetvis har så god vetenskaplig grund som det går att få. Och har någon en ännu bättre vetenskaplig grund, ja, fram med den då. Hjälp oss att hitta ännu bättre stöd. För det tredje. Märkena är tillgängliga för alla berörda parter. Det ska alltså vara en märkning som vem som helst kan vända sig till och få, få rätt till att köpa eller tillgång till. Det här skriker ju Svanen, tycker jag. Det skriker också EU-blomman eller Blue Angel eller vad det är för någonting. Men det skriker alltså att miljömärkning kan man använda i, alltså kraven i miljömärkning kan man använda. Sen står det då som på slutet här att den upphandlande myndigheten får ange att varor eller tjänster, jag ber om ursäkt för högläsningen här, men det blir alltid sämre läsa lagtext. Det blir, jag vet inte, har ni något roligare sätt får ni gärna säga det. Men jag är snart klar. Okej, den upphandlande myndigheten får ange att varor eller tjänster som är försedda med ett sådant miljömärke ska antas motsvara de tekniska specifikationer som angetts i förfrågningsunderlaget. Men ska godta även annat lämpligt bevis för att så är fallet. Säger jag som en konfirmationspräst här. Vad betyder det? När man läste bibelcitat så sa han att vad betyder det? Det är lite grann samma sak. Här är ju upphandlingsbibeln. Jo, den som vill köpa då, den får skriva att de varorna vi vill köpa, eller de tjänster vi vill köpa, som har ett miljömärke, de antar vi motsvarar de tekniska specifikationer som vi har skrivit här. Men vi kan också godta annat lämpligt bevis. Det här innebär att om en kommun till exempel skriver vi anser att de här miljökraven måste vara uppfyllda. Bevisa att de är det. Då kan man ha en kryssruta för de som är svanemärkta eller EU-labelmärkta eller någon annan liknande. Alla som inte har den typen av officiell märkning, de får själva beskriva vi uppfyller kraven genom att, och sen kommer en lång harangtext då. Det här är ju ett utomordentligt stöd för att göra det enklare att skriva anbud framförallt. Man behöver bara kryssa i rutan. Vi är svanemärkta. Tjopp, färdigt. Och som inte är det, ja, de får betydligt mer tid att lägga på anbudskrivning. Vad säger Konkurrensverket om det här då? Ja, de har givit ut en skrift som heter Miljökrav i offentlig upphandling. Vi har några exemplar här. Det har vi inte alls. Ett exemplar har vi. Det ser ut, finns på deras hemsida givetvis. På sidan 33 så finns det ett avsnitt som heter krav på uppföljning och övervakning. Och jag har varit inne på det några gånger. Så man får ställa vilka krav som helst, bara man kan visa att de går att följa upp och kontrollera. Va? Olika typer av krav, inte minst miljökrav, som tas med i förfrågningsunderlaget ska kunna följas upp av den upphandlande myndigheten. Återigen, Svanen är en säkrare garant för att kraven följs upp än att inte ha Svanen. Att själv säga att du kommer följa upp det eller att kommunen ska ta på sig det ansvaret, det kommer aldrig bli lika säkert. Man kan givetvis ha andra som kontrollerar. Man kan ha andra tredjepartskontrollanter. Det finns Ernst & Young, KPMG, Norske Veritas, andra typer av den typen av liksom, audits, som kallas, kontroller. Men när de har gjort sin kontroll och åkt hem
då finns det i alla fall teoretiska möjligheten att företaget säger bra, då har vi det här pappret, perfekt, nu slänger vi skiten som vanligt igen. Följer inte det här regelverket längre, kostar massa pengar. Det finns heller ingen straff eller konsekvens gentemot den som gjort revisionen om man struntar i vad de har kommit fram till sen. Det gör det däremot mot svaren. Så att när man upphandlar, då måste man kontrollera att leverantören lever upp till gjorda åtaganden mot beställaren. Det går därför inte att ställa krav som i praktiken är omöjliga att efterhand kontrollera om leverantören följer. Det får man inte göra. Va? Återigen, ställer man de krav som finns i Svanens kriterier så kan de som Svanen märkt alltid visa att vi är mycket säkra på att kontrollera det här än de som inte märkt det här. Man kan inte heller bortse från risken att leverantören inte följer kraven. Om det här skulle vara fallet har den som tilläts kontraktet fått en kostnadsfördel jämfört med de som inte vunnit upphandlingen men som skulle ha levt upp till ställda krav. Detta innebär i praktiken att företagen inte har fått lika villkor att vinna kontraktet. Och det här vet ju alla ni som har varit med lite längre i upphandlingsbranschen. Det lovas en jäkla massa i anbuden så länge man vet att ingen kommer kontrollera det. Det kan ju vara riktigt tjuv- och rackarspel ibland. På det här sättet så finns i alla fall ett område man kan undvika det tjuv- och rackarspelet. Svanenmärkningen garanterar kontrollen. Varsågod. Ja, jag upprepar din fråga. Tack mycket. Sen på bollen där. Vid offentlig upphandling, hur mycket värderar man miljö egentligen? Kommer det högt upp eller långt ner i utvärderingen? Procentuellt sett eller så vidare. Ja, det varierar från upphandling till upphandling och hur viktig miljöpåverkan är i affären. Men jag kan ju citera en upphandlare som jag hade med på en kurs en gång. Han fick samma fråga. Hur ser du på att ställa miljökrav? Ja, han var från Norrland. Ja, jag har ju mycket sådana propåer från miljöchefen. Så jag brukar ha med det. Jag brukar vikta lite kanske 5%. Själv tycker jag det mest är blaha, blaha. Ja. Pris är alltid viktigt i alla affärer. I en del branscher har man lyckats vikta upp kvalitet, return on investment, livscykelkostnader och sådär. En faktor är liksom hur intresserade är de som gör affär av miljöfrågan. Det är alltid viktigt. Och det här är ju en säljares roll att få dem intresserade om ni ser att det kan vara en fördel. Jag tror definitivt att det går att få dem mer, att få det mer viktigt än det är idag. Och jag tror också att det går att få bättre fokus på det som är relevant. Effekten, alltså miljöeffekten av vår affär. Där kan vi hitta betydligt större intresse och efterfrågan. Men jag är glad om kanske viktas upp till 15-20%. Men mer än det tror jag är svårt. Om vi inte kan knyta en direkt miljö, alltså kostnad för detta. Då har vi måste alltså omsätta kraven i pengar på något sätt. Då har vi en framgångsrik väg. Varsågod, Anna Lipkin. Nu fick du en mikrofon. Anna Lipkin heter jag som sagt. Jag har jobbat inom offentlig förvaltning i många år och ställt krav i offentlig upphandling. Och jag tycker att det är lite olyckligt att man hela tiden pratar om det lägsta pris eller om det ska utvärderas. Man kan ju faktiskt ställa miljökrav även om de inte utvärderas. Och de får då betydelse i en upphandling. Just det. Så att även om de inte värderas, alltså man kan ju ställa kravet... Utvärderingen är inte så viktig som man kanske tror, utan det viktiga är ju att man får med ett miljökrav. Och sen så får då de företag som lever upp till de kraven konkurrera på pris. Förstår ni skillnaden mellan att ha ett utvärderingskriterium och att ha ett obligatoriskt kriterium? Jag kommer peka på det, att det finns olika sätt att ställa miljökrav. Alltså man kan ha det som utvärdering, men du kan också ha det som obligatoriskt krav. Att hålla bort vissa företag som inte uppfyller vissa krav. Får jag visa några exempel här? Bara fråga här. Jag såg en film en gång. Och det var en tjej som sa så här. Is it very hot in here or is it just me?
Jag känner lite så nu. Det är ganska varmt här inne. Är inte det? Och jag vet inte om vi ska ta en kort bensträckare så att ni får energi. Vi kommer sitta här en timme till. Och öppna fönstren. Så tar vi frågorna efter pausen. Eller? Det är knutet till det här. Men vi gör så. Vi knyter an frågan till efter pausen. Men så här är det. Vi kommer bara ta 5 minuter. 5 minuter. Inte mer. Inte 6. Inte 4. 5 minuter. För att, så ni inte mejlar, ringa eller sånt där. Utan sträck på benen så väder ut lite grann. Så kör vi en timme till. Mm.